Henrik Goitlund, du är här för sjätte året. Du är nästan som stommen i det här läget. Du har varit här alla år. Mm. Varför kommer du tillbaka hit varje år? Det första året började med att Chris, som är en vän till mig, bad mig komma hit. Och när det gäller sådana här typ av saker så har jag alltid sagt att jag försöker ställa upp i så gott jag kan. Det ska ju passa med ens liv, men det har passat in varje år. Det är ett år som det har inte passat, det är ju för att jag bodde då utomlands och fick passa ingenting att göra åt saken. Men jag gillar att liksom ställa upp för barnen, och förhoppningsvis så kanske det här nästan leder till att de också ställer upp för andra när de blir vuxna. Så att någonstans ge tillbaka. Du pratade väldigt mycket bra saker runt. Du hade barnen i en cirkel runt nu idag. Du berättade något som jag tyckte var verkligen bra att höra, att man ska respektera folks åsikter, att heja på olika lag, att man är sin egen person. Mm. Berätta lite vad du nämnde till barnen tidigare idag. Men när jag själv gick i skolan, när man hört barnen, när man varit vuxen också, att det har liksom att det här respektera för att man tycker olika kan ibland inte finnas där. Ibland så kan det ju så att om man tycker olika så kanske mobbing kan förekomma. Och man vill ju någonstans att det inte ska förekomma, för man vet också hur dåligt ett barn kan känna sig. Så att det ska vara helt okej att tycka olika. Sen är det klart att ena laget kommer alltid gå bättre än andra laget, men så är ju fotbollen liksom. Men att man ska ändå kunna respektera varandra, att man tycker olika, för att när vi också tycker olika, det är då det fotbollen blir rolig. Gör att du är med din dotter då, som leker lite borta. Kommer hon vara med här om några år på lägret? Ja, det beror på lite vad hon själv vill. Hon verkar lite sportig, så att det finns en stor chans. Men det kan också bli att chansen blev större i och med att hon fick komma hit. Det här är första året hon är här. Så att man ska nog introducera lite försiktigt, sen får vi se vad hon själv tycker. Men det är stället som du gärna vill ha din dotter ska vara på för att träffa vänner? Ja, jag vet ju hur Chris är som person. Det är han som liksom har haft mest kontakt med. Jag har även pratat med hans fru när jag väl har varit här nere. Så att jag vet ju liksom att när man väl är här så vet jag att de kommer ta hand om barnen på ett bra sätt. Jag tyckte du nämnde det väldigt bra också med hur lite mental svackare man idag för barnen, att man kan gå upp som en kurva upp och ner. Mm. Men när man ligger ner så ska man kämpa lite mer. Mm. Hur är det nu? Vad gör ni för att kämpa ni mer? Hur ska ni komma tillbaka? Alltså, vi som har mest erfarenhet känner ju inte stressen på det sättet, för att vi vet om att fotbollen går ju upp och ner. Vi vet om att stressa upp sig när det är väl nere så kommer du inte leda till någon vart, utan det viktigaste är att man ska vara lugn, man ska fokusera otroligt mycket på lösning, och när man väl gör det så kommer man också komma till positiva resultat efter det. Så att när man är ung så är det väldigt lätt att man går ner sig känslomässigt, man kanske inte har stabiliteten psykiskt, vilket är förståelse, man har inte den erfarenheten, så att man försöker bara trycka på det här med självförtroende, att aldrig tappa tron på dig själv. Och som barn, och jag tror även för vuxna i arbetslivet också, det är inte bara sport, det kommer alltid vara upp och ner i livet, och det viktigaste är när man väl är längst ner att man inte ger upp, för då kommer man alltid kunna lyckas i alla fall i många, många gånger av de tillfällena. Det här lägret står ju för att alla är välkomna och att det ska varma sig väger. Jag tycker du tog upp en viktig fråga om rasism idag för barnen på ett bra pedagogiskt sätt. Kan du inte berätta lite vad du sa till barnen idag? Först och främst när det kommer till rasismen var ju det här att hur man känner sig när man får ta emot rasism, och att det är viktigast att liksom aldrig tappa tron för att andra kanske inte har en, jag ska inte säga en bra uppväxt, men har en dålig människosyn. Det ska inte göra att du ska gå ner dig, men samtidigt också det viktigaste är väl att de människor som inte får utseras, får inte liksom vara med om rasism, att de backar upp de människorna som får ta emot rasism, för att det är oftast där förändringen finns, så att man inte känner sig ensam. Och det är samma sak när det kommer till mobbing också, att om det är någon som blir mobbad, det är väldigt svårt att jag som person som blir mobbad ska på något sätt liksom förändra läget, utan det brukar oftast vara de som inte är mobbade, om någon står upp för den personen, det är då en förändring sker. Så att man nästan vet om att det kanske inte är mitt problem, men jag står där och försöker göra det bra som möjligt för den personen. Jag tror att gör man ingenting så är man för rasism eller för mobbing, så att man inser det när man inte gör någonting. Vad är en bra kompis för dig? Det är många här och många som träffar nya kompisar. Träffar du fortfarande nya kompisar på liknande sätt som någon träffar här? Alltså, när man var barn så träffade man ganska mycket människor, och sen så
har man ju förstått lite grann hur världen fungerar. Och man har ju sina närmaste vänner, man har sin familj, sin frus familj. Och det är väl, jag är väl kanske den typen av människa också som räknar liksom, ja, med 10 personer. Då inkluderar jag vänner och familj. Det är liksom det jag håller nära och det är de jag liksom kämpar livet för. Men när man är liksom barn och man liksom har inte koll på livet riktigt, då är det ju bra att man kan träffa nya människor, för det är någonstans de som ska sen bygga den här stommen sen för framtiden. Och för mig en bra kompis, det handlar om att respektera olikheterna. Och att man kämpar för varandra om man liksom tycker att ja, den här personen står nära mig. Tänker du som är en av de ledande rollerna i AIK, när ni får lite nya spelare varje halvår, hur får ni in dem i laget för att känna sig välkomna på ett bra sätt? Det är väl någonting man känner sig att man kanske skulle ha någonting av ett system så att det blir systematiskt allting. Men oftast har jag gått på min egen känsla. För att det är så svårt att den nya personen ska öppna upp sig. Så oftast så börjar ju liksom de människor som har varit i klubben längst, det är de som måste öppna upp sig för den personen, för att den personen ska sen öppna sig längre fram i framtiden. Så att mycket har byggts på känsla och mycket erfarenheter. Jag själv har varit tränare med lägre divisionerna, jag har fått ta hand om en hel grupp i flera år, så att man har någon typ av erfarenhet. Så att det har varit ganska lätt att få de nya människorna att känna sig välkomna i AIK. En sista fråga. Om du ska prova på en ny sport, när du är i barnens ålder och i en ny ålder, du får inte välja en sport du har provat på tidigare. Vilken sport skulle du prova på? Vet du vilka sporter som är med i lägret? Nej, du får... Det är lite mer schack, parkour, ja. Det finns innebandy, basketboll. Vad har vi mer? Vi har fått tennis i nytt för år. Och lite, alltså det, när du säger så här, testa på, jag vet att jag har spelat i basket, alltså jag spelade ganska länge basket. Det var inte alls självklart att det skulle bli fotboll, det var mellan fotboll och basket. Så basket har jag ju spelat. Innebandy har jag spelat, handboll har jag spelat. Mm. Tennis har jag spelat så här på fritiden, så jag vet inte riktigt om det är att testa på en ny sport. Schack har jag spelat med vänner, så. Och då är det väl kanske parkour som du har nämnt här, som jag liksom inte har någon koll alls. Är det kul att prova på nya sporter? Även Ja, alltså om man känner att det finns någon utveckling. För om man inte finns någon utveckling, då är det ganska lätt att man känner att det är tråkigt. Men det är kanske då man som mest inte ska sluta. För man vet ju om att ju fler gånger du gör det, desto mer kommer du utvecklas. Men så skidor, även om jag inte liksom gillar vinter, inte fan av kyla och sådär. Men det skulle vara kul att kunna bemästra skidor. Golf. Jag har hört att många som spelar fotboll, som slutar sedan fotboll, tycker att golf är någon sport som de gillar, och de säger att den är avslappnande, så att golf ska man vilja bli riktigt bra på. En sista fråga. Vill du komma tillbaka nästa år? Har jag något val? Tänkte jag säga. Nej. men skämt åsido. Ja, det är klart att jag kommer. Så länge, som vi har sagt varje år, och det har ju gått bra varje år, det är att det ska matcha med mitt liv. Och om vi klarar av att göra det under coronatiderna, där matchschemat har sett ut som det har sett ut, så ska jag nog klara av att göra det nästa år också.